Det finns ju någonting väldigt mänskligt med att bygga. Det handlar kanske om att få jobba med något som känns verkligt. Om att våga ta sig an något stort. Men för mig handlar det först och främst om glädjen i själva projektet. Att våga göra något som man inte riktigt vet om man klarar av. Förrän man faktiskt gör det. Det är en känsla man vill hitta tillbaka till.